Jag ska nu gå igenom de 3 sista uppgifterna. Och på 15 då ska vi neutralisera 25,0 kubikcentimeter H2SO4, alltså svavelsyra. Och då gick det åt 41,45 kubikcentimeter natriumhydroxidlösning med koncentrationen 0,100 mol per kubikdecimeter. Indikatorn var BTB, beräkna svavelsyrans koncentration. Så då så börjar vi med som vanligt att skriva upp vad vi vet. Då vet vi alltså då volymen, hur mycket svavelsyra som gick åt. Att det var 25,0 kubikcentimeter. Vi vet att volymen natriumhydroxid var 41,45. Koncentrationen var 0,100 på natriumhydroxiden. Nu har vi H2SO4 och då betyder det att varje sån här svavelsyramolekyl ger bort 2 vätejoner. Så att reaktionsformen, ja, den blir H2SO4 plus 2 NaOH. Då får vi 2 stycken vatten och sen en natriumsulfat. Så att vi har 2 stycken OH på varje svavelsyra. Och det betyder alltså att vid ekvivalenspunkten finns det dubbelt så mycket natriumhydroxid som svavelsyra. Och då så räknar vi först ut hur mycket natriumhydroxid fanns vid ekvivalenspunkten. Och här måste vi göra om de här kubikcentimetrarna till kubikdecimeter, alltså och dela på 1000. Och sen tar vi det gånger substansmängden, då får vi 0,004145 mol. Och sen så vet vi, okej, så här mycket natriumhydroxid finns det. Och då finns det hälften, svavelsyra måste vara hälften av det. Eftersom vi konstaterar här att vid ekvivalenspunkten finns det dubbelt så mycket natriumhydroxid som svavelsyra. Så då tar vi det här gånger en halv, den här substansmängden. Och sen så dividerar vi, för att få ut nu koncentrationen svavelsyra. Då dividerar vi substansmängden med volymen. Och volymen den var 25,0 kubikdecimeter. Och då gör vi om det till kubik. 25 kubikcentimeter blir 0,025 kubikdecimeter. Så vi delar substansmängden på volymen här. Då får vi 0,083 mol per kubikdecimeter. Så det är viktigt att tänka på. Är syran 2-protoning, okej, då kommer det vara hälften så stor mängd syra som bas vid ekvivalenspunkten. Då ska vi göra en blandning. Vi har 50 kubikcentimeter svavelsyra med koncentrationen 3 mol per kubikdecimeter. Vi blandar det med 50 kubikcentimeter natriumhydroxidlösning med koncentrationen 4 mol per kubikdecimeter. Beräkna pH-värdet i blandningen. Som alltid så skriver vi upp vad vi vet. Och det vi vet det är då att vi har 50 kubikcentimeter svavelsyra. Den har koncentrationen 3 mol per kubikdecimeter. Volymen, och då gör vi om den till kubikcentimeter. För att vi ska ju räkna ut hur mycket pH-värde vi har. Och då måste vi veta vilken av de här finns det mest av. Finns det mest hydroxidjoner eller mest H3O+. Och då måste vi räkna med volymen. För att få substansmängden måste vi räkna volymen i kubikdecimeter. Så vi har 50 kubikcentimeter natriumhydroxid, det är 0,050 kubikdecimeter natriumhydroxid. Och sen hade vi lika mycket svavelsyra. Så vi räknar ut substansmängderna. Okej, svavelsyra. Då tar vi alltså då koncentrationen som var 0,050 gånger vi ska se här nu.
Ja, precis. Koncentrationen tar vi då 0,050 gånger volymen och enheten blir ju mol då. Så att det blir 0,150. Men vi vet att för varje sån här, den här ger bort 2 vätejoner till vatten. Så att substansmängden H3O+, den kommer vara dubbelt så stor som substansmängden svavelsyra. Så då tar vi 2 gånger 0,150 eller 0,300. Och sen tittar vi på natriumhydroxid. Då tar vi koncentrationen natriumhydroxid gånger volymen natriumhydroxid. Då får vi 0,20. Då ser vi att vi har mest H3O+ vid ekvivalenspunkten. Alltså kommer vi ha överskott på H3O+, alltså kommer pH att vara lägre än 7. Så att vi ser att vi har 0,100 mol H3O+ kommer vi ha överskott. För att de här då kommer ju ta ut de här 0,20 molen natriumhydroxid. Så vi får så här mycket överskott. Och räknar vi ut H3O+, då så tar vi helt enkelt substansmängden H3O+, 0,100 genom totala volymen. Och totala volymen, vi hade 0,050 kubikdecimeter på båda. Då blir totala 0,100 kubikdecimeter. Och då blir det 1 då. Och pH blir då minus log 1, alltså 0. Så pH är 0 på den där. Och då så tittar vi på sista. Då ska vi beräkna pH-värdet i en saltsyralösning med densiteten 1,03 gram per kubikcentimeter. Och den här densiteten, och den innehåller en 6 massprocent HCl. Så vi tittar då på densiteten 1,03 gram per kubikcentimeter. Varje kubikcentimeter väger alltså så här mycket. Och 6% av dem är HCl. Då söker vi pH-värdet. Om vi utgår ifrån 1 kubikdecimeter och beräknar vi massan HCl där och sen räknar vi H3O+. Och sen tittar vi på pH-värdet. Volymen är 1 kubikdecimeter. Massan då i den här blandningen. Ja, om vi då... Vi vet ju att varje kubikcentimeter väger 1,03 gram. Har vi 1 kubikdecimeter, ja, det är ju lika med 1000 kubikcentimeter. Så då får vi massan där genom att ta det här gånger 1000, 1,03 gånger 1000. Då får vi 1030 gram. Så 6% av blandningen är HCl. Då tar vi 0,06 gånger det här 1030. Då har vi 63,6 gram HCl, saltsyra. För då nu vill vi ha reda på substansmängden saltsyra. För att sedan räkna ut koncentrationen och till sist pH. Så därför delar vi den här massan på molmassan. Så vi delar 63,6 på 36,5. Då får vi 1,74. Och sen så koncentrationen då, HCl, den får vi genom att ta substansmängden delat på volymen. Och volymen var ju 1, så det blir 1,74 mol per kubikdecimeter. Och sen så vet vi att vi har lika mycket H3O+ som HCl, för den har ett väte HCl och det är en stark syra. Så det är 1,74 mol per kubikdecimeter. Sen tar vi minus logaritmen på det här 1,74 och då får vi ett pH på ungefär minus 0,24. Så det var det sista jag tänkte spela in här, så att jag får önska lycka till på provet.